Mer skarv bara där från Mato. Mato jobbar, Linköping vill tillbaka pucken. Nu kan det komma avslut från backplats. Kommer där, rätt upp! Den går rätt in! Eller... Little. Mot andra sidan där finns Maxwell. Ekberg gjorde mål igen! Brock! Ja, han länder ju sent den här säsongen, Brock Little. Ja, nu kommer vändningen. Det är läge i numret underläge. En skjuter! Och Dichow! Och det är turen! Vart är den någonstans? Den är helt fri! Och det är en som gör 3-1! Och här har vi vändningen. Törnqvist sätter dit den. Dichow klarar ju. Och sen är det... Han får fram den där liggandes. Det är ju ett briljant nummer utav Henrik Törnqvist. Som... Gott läge kommer. Och det är Klinicka såklart. 20 sekunder kvar i powerplay. Klinicka lyfta skottläge. Dichow, har han en? Svar ja. Ljungkrans. Pucken in framför! Där är det mål och det är här! Linus Ölund som är färsk på pucken. Och jag tror att det blir som ett ihopslag. Pucken har nått Johan Larsson. Och titta där! Det säger pang! Boom och swish! Och så är det reducerat. Kinnvall gjorde mål i andra perioden. Det gillas inte. Ställer till spelvändning. Finns... Alltså, oj, oj, oj! Nej, men nu gisses! Nu smäller det! Hej, dunder! Ja, men Ljungkrans! Alexander!